Välkommen till Magdalenas. Vi är ett genuint Uppsala-företag med 30 års erfarenhet. Vi erbjuder tjänster inom ekonomi, kontor och personal. Ekonomiskt, effektivt och med erfarenhet. Hos oss eller på plats hos er. Hos oss finns resurser för att hjälpa ditt företag när och där du behöver det. Från enstaka tjänster till helhetslösningar. Välkommen!